Tack för inbjudan att prata lite om er. Jag tänkte börja med att faktiskt berätta vilka vi är. Vi är 5 kommuner på Småländska höglandet som för ett antal år sedan bestämde sig för att tillsammans är man starkare. Och tillsammans kan vi ha en bättre konkurrensfördelar och jobba bättre tillsammans helt enkelt. Så. Och man bildade ett kommunalförbund som heter Höglandsförbundet, och sen så finns det ett antal olika verksamheter under det, varav Höglandets IT är en av dem. Höglandets IT har funnits sedan 2010, men det finns också, vi har gemensam familjerätt, vi har ett ekonomiservicekontor och vi har lite förvaltningskontor och sådana saker, men också jobbar tillsammans med dataskydd och informationssäkerhet. Om man ska titta på lite fakta så att ni har lite koll på storleksmässigt sett, så har vi i våra 5 kommuner ungefär 17 000 elever. Vi har ungefär 5 000 skolpersonal och ungefär 100 rektorer och rektorsområden. Rektorerna är ju viktiga spelare just när det gäller digitala nationella prov, för de är ju faktiskt förändringsledarna i sin verksamhet här ute. Vi har ungefär 23 000 fysiska enheter. Vi har också en NTN-strategi. Vi har en blandad miljö. Vi har iPads, vi har PC och vi har Chromebooks. Och våra olika kommuner har lite olika strategi för när de använder iPads, när de använder PC och när de använder Chromebooks. Men generellt sett kan man säga att i lägre årskurser så använder alla våra kommuner iPads, och på gymnasiet till exempel så använder alla våra kommuner PC, och sen så är det en liten blandning där i mellanskiktet. Ja. Vi har som sagt en gemensam IT-miljö, men det betyder inte att vi har exakt gemensamma system och applikationer hela vägen, men grundstommen i miljön är gemensam. Och vi har, det är också ganska viktigt att ha som bas i just de här frågorna, att vi har samma elevregister, men vi har en instans per kommun då, men vi har samma, vi har en gemensam upphandling och gemensamt systemval i den delen. Vi har också ett skolnätverk. En av de viktigaste delarna i Höglandsförbundet och de här delarna är ju faktiskt att driva samverkan. Och det gör vi väldigt mycket tillsammans i form av nätverk. Så vi har ett skolnätverk, och där har vi deltagare från alla kommuner. Det är verksamhetsutvecklare, det är ibland är det någon enhetschef. Så de har lite olika roller i de olika kommunerna, därför att organisationen i våra olika kommuner ser helt enkelt olika ut. Och så finns det representation även från Höglands IT, vilket är jag i det här läget. Vi har regelbundna avstämningar med våra skolchefer. Vi tycker också att det är viktigt att vi jobbar nära dem, för att vi ska jobba med saker och ting som är viktigt för hela verksamheten. Det är de som ska hjälpa oss och styra oss i rätt riktning. Men också att vi ser till att vi håller dem uppdaterade på det arbetet som faktiskt görs i våra delar. Vi träffas varannan vecka, gör vi. Men vi har mycket samtal och vi kan säga att vi har en kontinuerlig dialog. Jag tror att de flesta av oss träffas i olika andra forum betydligt oftare än varannan vecka. Så. Men varannan vecka har vi skolnätverksmöten, så då har vi liksom antingen hel dag eller halvdagar tillsammans. Och det här skolnätverket, det har varit en resa under de här åren de har funnits. Innan jag kom in i bilden så har det funnits ett antal år också. Och det har varit en resa i allt från bra samtal via lite skyttegradskrig till att vi faktiskt jobbar väldigt bra tillsammans just nu. Så. Och vi har en grundtanke i att vi samarbetar så mycket det går. Och om det inte går så försöker vi ändå. Ja. Digitala nationella prov då? Ja, men som Annika sa så har vi en av våra gymnasieskolor i Skolverkets försöksverksamhet. Och vi har ju genomfört de testerna och de dialogerna som Skolverket har satt upp i de delarna, bland annat inloggningstester och lite provisioneringstester och såna här saker som har varit väldigt nyttiga för oss. Men vi kände ändå, och det gör ju också att vi har jobbat med DNP i olika former under ganska lång tid. Så.
Men så kände vi här under förra året att men nu är det dags att ta ett lite mer konkret grepp på det här. Så vi satte upp ett beslutsunderlag och som är ett projektdirektiv som våra skolchefer har godkänt och signat på. Och beslutet blev då att starta ett gemensamt projekt. Och när jag säger gemensamt så menar jag alla kommuner och alla de verksamheter inom kommunerna som är berörda. Det är både IT och verksamhet som jobbar i projektet. Däremot så har vi använt en projektledning då för en projektledare för Höglandets IT eftersom vi har projektledare som vi kan stödja kommunerna med. Vi satte ett effektmål som då är signat av våra skolchefer. Och effektmålet som vi har satt upp är att vi ska ha likvärdiga förutsättningar för förberedelse, genomförande och uppföljning av digitala nationella prov ska vara på plats i så hög grad att verksamheten ska kunna fokusera på provens innehåll. Och provtekniken ska inte påverka resultaten. Så det handlar ju väldigt mycket om att skapa en trygghet i verksamheten så att man faktiskt kan fokusera på det man ska göra, själva proven och inte på tekniken. Inte heller. Vi har två huvuddelar i projektet. Den ena delen handlar om de tekniska implementationerna som behöver göras. Den andra delen är att vi behöver se till att de här förändringsbehoven som ställs på verksamheten, att de säkerställs. Vad gör vi då lite mer konkret? När det gäller de tekniska delarna så har vi naturligtvis våra integrationer och förmedling av användaruppgifter upp till Skolverkets provtjänst. Och precis som Ulricehamn, vi är anslutna till EGIL. Vi är nästan färdiga med den uppsättningen. Någonting som har hjälpt oss oerhört mycket är att vi har en masterdatabas. Vi hämtar ut uppgifterna ifrån våra elevregister bland annat, men även vårt HR-system och andra system till en masterdatabas där vi äger alla de användaruppgifterna som vi sedan kan skapa en egen databas och faktiskt använda oss av till att provisionera användaruppgifter då, till den här provtjänsten. Det har varit väldigt, väldigt bra. Sen har vi utmaningar i den delen också som handlar om i hur vi får ut information från våra elevregister och sådana saker också. Så att det är inte helt svettfritt bara efter vi har matat datat, men det har hjälpt oss väldigt mycket. Vi jobbar naturligtvis med åtkomst och inloggning och där är vi anslutna till Skolfederation. Men vi har också för tvåfaktorautentisering så har vi har tjänst-ID. Och vi är just nu i en process där vi jobbar på att få de här godkända på tillitsnivå 2. Och det är väl en sån här som har varit en liten orospuck. Det ramverket för tillitsnivå kom ju ut för inte så länge sedan. Så att, det är ändå en ganska tuff tidplan där. Men vi känner ändå att det är den vägen vi vill gå. Vi vill inte förlita oss på personliga bankiden och den typen av tvåfaktorautentiseringsstället, utan det är våra tjänster där som är knutna till den tjänsten vi kan ha. De finns både på kort och på mobil. Vi jobbar med de tekniska kraven på de digitala enheterna. Safe Exam Browser och den typen av säkra provmiljöer som krävs för de här plattformarna för att se hur att vi säkrar upp att vi kan säkra att alla våra enheter har rätt versioner av de här applikationerna som kommer krävas när man väl kommer till provtillfället. Och vi jobbar också med vår internetuppkoppling. Vi har ändå en ganska bra grundstruktur, men vi vill göra en extra genomlysning för att också titta upp så att vi har rätt typer av accesspunkter till exempel och såna här saker på rätt nivå ute i de lokalerna där man kommer ha digitala nationella prov. Men vi också måste vara medvetna om att de här accesspunkterna ska ju inte bara hantera de digitala nationella proven, utan det kommer ju pågå vanlig skolverksamhet i klassrummet runt omkring. Så att de måste ju kunna hantera både den vanliga verksamheten men också de digitala nationella proven. Här kommer vi också antagligen jobba med lite regelverk och lite såna här saker, att man liksom
Sätta upp lite regelverk för hur många elever kan man sätta i en och samma lokal till exempel, och sådana saker, för att man ska säkra upp att nätverket kommer att följa med. Så den typen av samarbeten och rutiner håller vi också på och försöker säkra upp. Om vi tittar på den andra delen i projektet då, som handlar om förändringsbehovet då, så är ju, precis som vi har pratat om mycket tidigare här idag, kommunikationen är otroligt viktig. För det första, en kommunikation, ja, vi jobbar med det här. Vi jobbar med digitala nationella prov, för jag tror att de flesta ute i våra verksamheter idag hör att det kommer digitala nationella prov på ena eller andra sättet. Så. Och den första lugnande, som man kan säga till verksamheten, ja, vi jobbar på det. Så. Det kan liksom hålla dem lite lugnare och tryggare i det här läget. Så. Vi har referensgrupper, jag återkommer till dem lite i nästa bild också. Vi jobbar via ledningsgrupper, det finns en del lokala digitaliseringsråd i några av våra kommuner. Vi har nätverk, vi har andra typer av grupper som vi jobbar med för att sprida kommunikation helt enkelt. Vi försöker jobba lite grann med ett superanvändare eller superhjältetänk, där det faktiskt man får information att ta med sig till sina kollegor ut och sprider ut det. Vi jobbar också naturligtvis med den digitala kompetensen. Den jobbar vi ju naturligtvis hand i hand med den ordinarie verksamheten, som ändå driver en digital kompetensutveckling hos både personal och elever. Vi har våra digitala röda trådar och vi har jobbat med lika, som SKRs lika och såna här saker i våra kommuner. Men vi känner också att vi ska ge våra verksamheter en liten möjlighet att kanske göra en check på sina verksamheter. Men sen så kommer naturligtvis den här specifika digitala kompetenser som handlar om hur man hanterar själva provsituationen, hur de här webbutbildningarna som Annika pratar om som kommer, men också kanske lite mer om vilken information behöver våra administratörer som ska faktiskt jobba med den administrativa delen av proven och sådär. Så att försöka säkra upp att vi har rätt kompetens hela vägen ut. Men vi jobbar också med våra arbetssätt och rutiner, och nu försöker vi också ta ett sväng här och försöker ännu mera göra dem gemensamma så långt som det är praktiskt, kan jag säga. Och att det finns ju faktiskt ganska mycket i den här som kommer faktiskt vara att man kan jobba exakt likadant. Man jobbar inte exakt likadant i våra kommuner. Och det är någonting vi har lärt oss genom åren med olika projekt, är att även om vi tror att vi jobbar likadant så kanske man inte alltid gör det. Men att ändå ta den här chansen då att faktiskt jobba med arbetssätt och rutiner, likrikta dem. Har man kommit på en bra process på ett ställe så kanske den bra processen är bra för andra delar också i verksamheten. Och då kan vi kanske höja kvaliteten på de här arbetssätten i alla delar av verksamheten. Vi tittar också på de kraven som finns på kanske enheter, men också på provmiljön. Det ska finnas rumförsörjning, det ska finnas tangentbord och hörlurar och alla sådana saker som finns runt där omkring. Så där är ju saker och ting som där verksamheten kanske redan nu behöver allokera pengar i budget för att säkerställa att det finns enheter och kringutrustning som motsvarar de kraven som finns. Men vi har också en del övriga delar av supportbehovet, naturligtvis. Vilket behov finns det att ha support på plats i klassrummet? Vilket supportbehov finns från oss på Höglands IT? Och vilken support kommer vi få i plattformar från Skolverket eller den delen? Så det är också någonting vi tittar på. Och sen så försöker vi också titta på dem. För att när proven blir digitala så kommer de ju förändras. Så är det ju, det vet vi. Och även när processen förändras. Bland annat det faktum att Skolverket blir arkivmyndighet för de här proven. Och då måste vi titta på det. Behöver vi göra någonting i våra rutiner och justera någonting för att faktiskt hantera de här förändringarna? Att vi är medvetna om de inte står inför någon typ av faktum sen när vi väl kör igång. Vi har som sagt ett gemensamt
projekt med en gemensam styrgrupp och en gemensam projektledning i det hela. Men vi har några olika grupper som vi håller på. Vi har en projektgrupp som jobbar med de tekniska förändringarna. De görs ju hos här på Höglandens IT. Men vi naturligtvis så använder vi oss av kunskapen från verksamheten. Det är där vi behöver den. Vi har också en projektgrupp i den här verksamhetsförberedelsen. Och den har vi försökt göra lite tvärfunktionell. Så vi har någon representant för vårt skolnätverk. Vi har representant för rektorer. Vi har representant för IT-pedagoger. Vi har representanter från det som ibland kallas IT-tekniker ute i verksamheten. De kallas för IT-vaktmästare i en del av kommunerna och lite så. Även från våra skoladministratörer då, som gör de administrativa arbetena i elevregister och sådana saker som också är inblandade i det här. Men sen så har vi också börjat jobba med referensgrupper. Och tanken med de här referensgrupperna är att vi har grupper med personer som vi kommer samla 2 gånger per termin och köra ett entimmas teamsmöte med dem. Däremellan så kommer de ha tillgång till ett team med information, men vi kan också ha en chatt där vi kan slänga ut frågor till dem efter vägen. Så, eller kommer slänga ut med information om vi tycker att det är någonting som vi behöver göra liksom förut emellan de här referensgruppsmötena. Vi kommer ha referensgrupper för våra rektorer, vi kommer ha referensgrupper för IT-pedagoger. Vi kommer ha referensgrupper för lärare och där finns det ju både elevåldersmässigt uppdelning men också ämnesmässigt. Vi kommer ha referensgrupper för skoladministratörer, vi kommer ha för specialpedagoger och säkert ett antal till i det hela. De här kommer säkert att bildas och en del kommer vara aktiva under vissa delar av de här perioderna och vissa kommer vara aktiva hela vägen. Och vi kommer säkert ha väldigt mycket skillnad i hur mycket antal personer vi har i de här referensgrupperna. Så, men det är lite grann ett bra sätt kanske att försöka få ut informationen och kommunicera ut, men också kunna förankra saker och ting och så här tänkte vi. Vad tycker ni om det? Vidare. Så det blir en förlängd arm lite grann från projektgrupperna ute i verksamheten. Ja. Vi ska komma med lite tips och rekommendationer då framåt här. Ja, det är ju ingen nyhet direkt att jag alltid pratar för att man ska göra saker tillsammans. Och att teknik och verksamheterna ska gå hand i hand. Och det här är ju definitivt ett sånt ställe där man definitivt ska ta varandra i handen och göra den här resan tillsammans. Men också läs på och skapa en egen bild av vad ni behöver göra. Ni som inte har kommit igång så mycket än. Det är lätt att dras med när man tittar på vad andra gör och vad andra är på gång till. Det är också lätt att dras med på kanske leverantörer som kommer. Det finns många leverantörer som kommer att knacka på dörren och säga att vi kan hjälpa er med digitala nationella prov. Men var noga med att läsa på så att ni har en bild på vad som faktiskt behöver göras hos er. Skapa samarbeten. Ta hjälp där det behövs. Man kan ändå hitta bra exempel och man kan ibland kan man göra upphandlingar tillsammans även om man inte har en gemensam IT-miljö. Man kan också kroka hand med andra så att man liksom faktiskt kan ta del av goda exempel från andra ställen. Så. Och som i alla förändringar så är alla förändringar också ett väldigt bra tillfälle att faktiskt passa på att likrikta de här arbetssätten och processerna så långt som det faktiskt är praktiskt. Man kommer att ha en nytta av det framåt sett. Det innebär att man kan hjälpa varandra på ett bättre sätt. Man kan stödja varandra och man kan ha plattformar och tekniska applikationer som faktiskt blir lättare att stödja om man har ett likriktat arbetssätt och processer. En sak som jag också vill skicka med er att underskatta inte det här arbetet med att man har strukturerat ett gemensamt arbetssätt i elevregistret för att man ska ha korrekta arbetsuppgifter. Vi har haft ett annat projekt vi drivit för några år sedan när vi jobbade med en lärplattform
det vi också inser att vi trodde att vi jobbade lika ganska mycket i vårt elevregister, men man inser att även små skillnader i hur man jobbar kan få stora skillnader i vad som kommer ut i informationen ifrån API:er och sådana saker där. Så underskatta inte det arbete som faktiskt kanske behöver göras av verksamheten i de administrativa systemen för att man ska ha de korrekta uppgifterna. Registervård är viktigt, och framförallt i den här typen av projekt. Men naturligtvis förankra det som behöver förankras, kommunicera egentligen kontinuerligt och kontinuerligt, precis som vi har pratat om tidigare här en dag, kommunicera det som är relevant och vad som görs och vad ni gör, och ha en plan för hur ni kommunicerar. Men det handlar ju om väldigt mycket om att faktiskt hålla verksamheten trygg i att det här är en förändring, men vi har koll. Så. För om vår skolpersonal kommer att vara trygga, då kommer även våra elever att vara trygga, och då kommer även våra vårdnadshavare att vara trygga. Så det kommer liksom sprida sig som ringar på vattnet i de delarna där. Och sen så, precis som jag brukar säga, som en känd filmstjärna skulle ha sagt där, it's all about SAM. Samtal, samarbete, samverkan, samsyn, samspel. Alla de här sakerna man kan göra saker tillsammans på ett strukturerat sätt. Det kommer att driva en lättare del framåt.